ge ett sånt där rungande, varmt mottagande för Pamodo! Att kunna socialisera mig, det var det viktigaste. Det var min nyckel, det var mitt allt. För att om jag hade inte kunnat det, om jag inte tog tag i det, om jag inte kunde prata med andra människor och bara gå in i marknaden och samtala med människor för att få igenom mat och allt vad det innebar, jag hade inte varit här idag. 95 blev jag insjuknad i malaria. Och den myggan som bet mig gav mig första biljett enkelt i Sverige. Så sa jag till honom, ah, men när ska vi komma ut? När ska vi träffa folket? Svenskarna, folk. Och då sa han, ja men de är här, de bor här i grannskapet, alla är här. Men det var inte en enda människa ute. Han gick tillbaka och sen kom han tillbaka och sa, vad gör du? Jag bara, jag letar efter svenskarna. Du sa att de är där inne, men de kommer aldrig ut, vad är det som händer? Och då fick jag chansen då, okej, men kom, vi går till ICA, vi hade ICA i Jordbro, där jag bor. Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Jaha, inget svar tillbaks. Vad gör du för något? Vad är fel för dig? Springer runt och säger hej, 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 hej till alla dem. De tror att det är något fel för dig. Och här kommer den. Han sa, här i Sverige, man hälsar inte på folk man inte känner. Välkommen in. Gör vad du vill för världen är din. Du får jättegärna komma in. Pressen är fri, så välkommen in. Underbara ni är. Räck upp en hand. Okej, okay. Hur många har någonsin gjort sig i ordning? Kläder fint, allting nice. I look good. Tagit fram mobilen och bara kläck. Tagit en selfie. Och du är nöjd med selfien. Du är helt underbart nöjd med selfien. Och tagit upp den här selfien och lagt det på sociala medier. Och sen gillar bilden. Du är inte bra som det är. Du är endast bra när en andra säger att du är bra. Så det jag skulle vilja att ni ska göra nu. Förlåt mig Anna. Anna kommer här svigga mig. Nu. Ta fram era mobiltelefoner. Snabbt. In på Instagram och Facebook. Kom igen, jag menar allvar, kom igen nu. Jag har inte så mycket tid, Anna kommer jag slänga ut mig härifrån. In på Instagram. Gilla din egen bild. Älska den bilden som att det är sista gången. Älska, visa de här barnen och ungdomarna, vet du vad? Det är okej att älska sig själv först. Älska er själva, gott folk, jag är klar. Jag är klar.